Så pirater pratar? Pirater pratar ibland. Mm. Det stämmer här också. Cool. Hej! Vill du också vara med? Ja. Jag har en filmkamera. Nu är du med på filmkameran. Ja. Det är Sara. Hej. Hej Sara. Hej Fabian. Är du så här kameraskygg? Nej, okej. Okay. Du inte komma ut. Jag är mer kameraskygg tror jag. Jag tycker de fanns på bild. Däremot som jag är in action så att säga, så är det okej. Okay. Vi tänkte börja lansera en sån här pirater pratar. Kul. Ja. Så här, man tar typ så som sitter i fåtöljer och diskuterar en fråga. Mm. Typ så här, diskuterar att Pirate Bay blivit av med sina domäner. Och sen så får de diskutera det till några minuter och sen man filmar dem. Det blir kul. Ja. Så vi... det är jättekul. Alltså verkligen. Ja, för vi tänkte så här att så här, pirater är jättebra på att så här, prata typ om politik och allting. Men det är så här, det kommer inte ut riktigt. Så. Nej, det är sant. Det var coolt. Är det din idé? Eller är det... Ja, men vi typ kom på det när vi... Jag tror inte det är en jätteavancerad idé som jag... Nej. Nej. Jag tar all cred för det här. Vem ska leva julet? Så här, det här är liksom ungefär lika stor uppfinning som julafton. Okej. Nej, men det är sant. Det är sant. Men ja, jag kommer aldrig med i det. Men ni säger, det är sprutor. Känns så. Men du får vara med i det. Och typ så här... Sitta och prata om... Anna om narkotikapolitik. Ja. Mm. Så kan du sitta och prata om hur mycket typ rage jag får det och sånt. Och så kan man så här. Det är roligt att röka på. Jag tänker med en debatt om narkotikapolitik. Man bara så här, ja, men det skadar så många liv och det dödar så många människor. Alltså, men det är väldigt roligt att röka på. Så har du provat? Men, nej, jag har inte provat. Jag är jätteemot det här. Kom med mig hem sen. Det blir chill, det blir trevligt. Ja, men så man håller det typ på den här nivån liksom av officialitet. Liksom, att det blir liksom så här jätteinofficiellt i princip. Enda skillnaden från nu är att man typ har en kamera. Det här är en kamera. Det här är en kamera. Ja. Enda skillnaden från nu är att man har en kamera. Nej, från så här vanligtvis. Ja. Alltså så här, när vi typ har suttit inne där och så här pratat om saker. Mm-hmm. Mm-hmm. Och så kommer det allt så här dumt som man säger med. Man bara så här, folkmord. men man kan ju klippa också. Kalla censur väldigt cool. Och så kommer alla så här pirater, censur, jag såg att det var klipp där och man bara så här, det var någon folkmord. Ja, man bara så här, nej, vi klippte för att någon typ var olämplig. Nej, så här, någon bara petas in. Petas in i näsan eller något. Eller så det är kul med så här, man spelar in så mycket så kommer vi få massa så här bloopers och grejer. Diskussionen om brudabordet vinglar. Det blir en egen video. Ja, en helt egen video. Bara så här, kolla det här bordet. Vinglar bordet, skicka in era röster hit. Ja, kolla vad det vinglar. Kostar 1990 per gång. Det är bara lite unikt. Lägg en bort det. Det är där man har reformerad upphovsrätt till. Ja. Faktiskt. Lägg två ämnen på mer upphovsrätt där så kommer det. Sen skicka den här till Riksen, vad det är det här vi använder reformerad upphovsrätt till. Ja. Vi använder den på kansliet i Göteborg med till att stabilisera upp bordet där. Det gick jättebra. Den funkar verkligen som det. Mm. Så vi kan typ så här ge bort den på bokbord, bara den är jättebra att ställa under ben på bord.